Hej och välkommen till den här veckans avsnitt av Skidskyttestudion. Här senast har vi haft rullskidskytte-SM på hemmabanorna i Östersund där vårt landslag har fått göra upp och medaljer tillsammans med många av Sveriges skidskyttar. Det har varit en stor tävling, den största rullskidskytte-SM någonsin här i Sverige. Och vi har många ungdomar och juniorer som kommer underifrån. Rullskidskytte-SMs betydelse, ja, det är någonting jag hörde mig för med vår sportchef Anna-Maria Uusitalo om. Men det har stor betydelse. Det är ett härligt avbräck här efter en lång försäsongsträning. Att få känna på formen lite grann och sen gå in i träningen mot vintern och den säsongen som kommer. Lägger man om träningen någonting? Ja, de flesta som får liksom släppa upp lite grann och hitta lite form till den här helgen för att liksom få ut så mycket som möjligt av tävlingarna. Så det blir det som är ett härligt avbräck, att få träna lite mindre in till den här helgen. Och vad väntar härnäst? Ja, efter de här tävlingarna så fortsätter ju tävlandet nästa helg med VM i rullskidskytte för A-landslaget. Vad finns det för målsättningar där då? Ja, men det är första gången vi är med, så det blir dels att vara med och uppleva det här VM:et kommer vara spännande. Och sen är det klart att vi hoppas på framskjutna resultat och se hur långt det räcker. Jag tror att det kommer bli tufft, det kommer många med, men det blir kul att se hur långt det räcker för oss just nu. Ja, det låter ju som att de här tävlingarna har ganska stor betydelse, både för landslaget och för hela förbundet. En person som gjorde det riktigt bra den här helgen med trippla vinster, det är Elvira Öberg. Och vi har faktiskt med en segerintervju som hon gjorde i söndags. Nej, jag är sjukt nöjd. Det trodde jag inte på förhand faktiskt. Jag har haft ganska tungt i framförallt liggskyttet här de senaste veckorna. Så att, jag är fantastiskt nöjd och... Jag är nästan minst lika nöjd att jag lyckades skjuta 0-0 idag som att jag sköt fullt igår. Man har ändå det i bakhuvudet när jag kommer in på sista stå att nu har jag liksom chans att skjuta fullt på inte bara idag utan på hela helgen. Idag var det lite vind också så att jag är väldigt nöjd att jag lyckades klara av det. Har du safeat någonting? Det är en stor marginal till steken. Har du kunnat safea någonting så att du har hållit tillbaka något eller är det full körning? Nej, men det är klart att det är i princip fullkörning. Igår kände jag väl kanske inte att jag behövde ta ut de sista sekunderna på spurtvarvet. Men nej, det är fullt ös. Det har ju varit grymma genomkörare för nästa helg framför allt. För när man också kommer ut på världsscenen, då har man sällan några sekunder att spara på. Ja, nästa helg så är det VM i rullskidskytte i Ropolding. Ni åker ner nu i mitten på veckan. Kan du berätta lite grann om er, vad är det för tävlingar ni kommer köra där och vad är förväntningarna? Men det är lite andra tävlingar. Då är det supersprint, vilket jag egentligen aldrig har kört på riktigt. Och sen så är det en vanlig kortare sprint. Det är samma distans som vi åker på stafett. Och sen så är det en massstart. Så det ska bli jättekul. Det är tävlingar som jag tycker om och det kommer bli fartfyllt och förhoppningsvis mycket publik. Så det kommer bli jättekul. Hur pass väl kan du banorna och skjutvallen sommartid i Ropolding? Jag hann ju vara med ett år där med Wolfgang, så jag har väl ändå spenderat en dryg månad där nere, så att jag ska väl kunna dem hyfsat i alla fall. Ja, det var hennes ord efter segern i sprinten. Det har varit en väldigt spännande helg och härnäst väntar rullskidskytte-VM i Ropolding där vi kommer få se Elvira tävla tillsammans med andra internationella stora stjärnor. Det var allt för det här avsnittet. Tack för att ni har tittat. Hej då!